Ni har med många nyheter hit i Skogsälmia. Kan du berätta lite om vad ni har? Ja, vi har ju bland annat hela 2015 modellprogram. Det är ju helt nytt. Bland annat Vicenten rullar ut här idag. Det är premiär på den i Sverige. Och sen har vi ju den här Active Frame som vi vill visa upp här idag. Kan du berätta lite om Vicenten? Den är egentligen helt ny. De ser ju annorlunda ut, men egentligen de flesta komponenter på maskinerna är nya. Allt ifrån drivlina, motorer, vi kör med 4F-motorer nu, ny framram, nya boggilådor. Så det är egentligen nytt rakt igenom. Ni har med en helt ny hytt också. Vi har med nya hytten, ja, som heter Active Frame. Och det är alltså en ram som ligger ovanpå den befintliga ramen. Och sen har man hydraulik och sensorer som gör att den lägger sig i ett flytande läge. Precis som vi har lanserat för 2 år sedan på Skorpion, så kan vi se att den här funkar likadant och gör att alla sidorörelser försvinner egentligen och hytten flyter fram. Samtidigt så jobbar vi mycket med storstekniken för att ta dämpningen där istället. För vi har tyckt att det är bättre att dämpa 100 kilo förare än 1,5 tons hytt.